Ja, vi ska nu över till vårsalongen som är ett säkert tecken för att börja ljusna. Och Elin Iversen finns på plats inför detta evenemang. Hallå? Ja, det gör jag. Hallå, jag är här. Vi är på vårsalongen på Liljevalchs. Ett väldigt tidigt vårtecken mot en Kastenfors. Men ändå, ja. Det är 2423 bidrag och en jury har valt ut hur många mot den? 137 i år har vi valt ut den. Alltså. Så anonymt har alla professionella anonyma fått liksom skapa och här har vi resultatet. Ja, här kan man säga resultatet är. Alltså. Så att det är varierat. Va? Det är allt högt och lågt. Slussen till exempel är ny tappning. Ja, väldigt ny tappning. Alltså. Ja. Så att det är ett spektakel eller det är en stor... Ja, man kan säga att det nu börjar våren. Va? Nu börjar våren. Så här har vi äldsta verket. Ja, Siv Appelqvist, 93 år gammal. Och hon visar ju att även om man är 93 år så kan man komma med på vårsalongen. Och det är bra. Det är bra. Vi går lite snabbt in här också. Jag tyckte den här var så häftig. Ja, det här är ju som du ser en kanin med en stor morot. Ja, jag ser det. Och den är virkad bortslängda t-shirts. Va? Och han som har gjort det, han var ungefär 30 år gammal och tuff kille. Och så gör han en stor kanin. Så det här är ren återvinning egentligen? Det här är ren återvinning. Alltså. Vad spännande. Nej, men här finns så mycket att se. Ja. Så vi kommer snart tillbaka. Det här var bara en liten tjuvtitt. Alldeles strax är jag och Mårten tillbaka med allt från Liljevalchs vårsalong. Över till det. Det är svårt att besöka Liljevalchs vårsalong där amatörer och professionella konstnärer visas upp under samma tak. Det är en tradition och också ett vårtecken. Eller hur, Elin Iversen som är på plats? Ja, så är det. Jag och chef Mårten Kastenfors, vi spatserar här lite runt bland... Det går upp bland konsten. Precis, och vi kan säga att det är hela Sverige, svenska folkets konst. Från norr till söder, alltså från Ystad till Kiruna, så söker man till vårsalongen. Ja. Och så det är ett riktigt tryck från hela Sverige att vara med här. Alltså, det är den största jurybestämda utställningen i Sverige. Så är det, och det är en ålder från den yngsta är 19 till den äldsta 93. Man kan se allt möjligt här. Allt möjligt, alltså allt från grafik, skulptur, måleri, lite tokigheter. Ja. Och tokigheter gillar vi. Det tycker vi är jättekul. Ja. Alltså. Visst är det, vad ska man satsa på för att få vara med här? När det är så många som skickar in, vad ska man göra för att hänga just här? Alltså jag tycker man ska försöka göra något personligt, va? Det som är viktigt för en själv. Om man gör det så finns det chans att man kommer med. Men sen är det ju, du vet, vi tar med 137 stycken så att det är ju extremt svårt att komma med. Va? Så att det är 5% tror jag av alla som söker som kommer med. Men de som kommer med är jättelyckliga. De är väl jättelyckliga, va? Kan du inte berätta lite vad vi ser? Du har ju ändå varit med och valt ut. Ja. Vad är det vi ser här? Alltså här ser vi, precis så som en vårsalong är, här finns det lite märkliga skulpturer och det finns framförallt en burka i en ganska udda tappning. Mm. Som du ser, det är ögon här. Just det. Och sen så finns det, det här är spännande. Det här är någon som har byggt. Det är collage med, alltså det är måleri med kråkor och en häst där som står och tittar på en gata. Och hon är lite speciell för hon var med här för 30 år sedan, så hon återkommit nu. Alltså. Så att, en comeback kan man säga. Och här låter så mycket från denna. Ja, den här är väldigt udda. Det här är tydligen någon maskin som gör om konsthistorien, så att om man har farliga konstverk då kan man stoppa ner den i den här och så blir det liksom ofarlig konst. Oj. Så det här är mer konceptuellt, det är idékonst. Alltså. Jag förstår. Men främst målningen då, det är fortfarande det vanligaste. Det är det, absolut. Mm. Alltså. Och där är det ju allt från figurativt, man ser vad det föreställer, till abstrakt, alltså bara färger. Va? Så det är ett snitt av hur man jobbar med konst i Sverige idag, helt enkelt. Jag skulle fråga dig, kan du se någon röd tråd? Kan man säga någonting om liksom, vad vi står konstmässigt eller vad vi gillar just nu? Eller? Ja, alltså man kan säga att det här visar att allt är möjligt i konstens värld.
Det här visar att det egentligen inte finns några enhetliga trender längre, utan man kan göra precis vad som helst. Och det visar också att i Sverige, där vi har det ganska bra, där gör man just vad som helst. Man gör sitt eget, man försöker hitta sig själv, man uttrycker sig på många märkliga, underbara sätt. Och här har någon uttryckt sig. Ja, det här är ju ett av våra större verk, va? Och det är ju en konstnär som han har skildrat yogaövningar, en övning varje dag under 365 dagar. Va? Så att det är ambitiöst. Så att det här är 365 yogagubbar och gummor som sitter och håller på. Oj, oj, oj. Och det här grejen är att man kan ju köpa den här verken. Så jag skulle kunna gömma en liten yogagubbe i varje hörn. Ja, nej, om du har en större lägenhet så köper du alla på en gång. Ja, det är så det är. Nej, allt är till salu och det är själva poängen. Va? Ja. Så att, och det är ju väldigt kul och vi brukar liksom sälja ganska bra. Och det är ju roligt för dem som deltar också. Såklart. Men du, då ska vi tacka för oss härifrån. Imorgon öppnar portarna. Så att Jenny och Anders, har ni känt Jenny kanske känner inspiration inför sin målarkurs? Och Anders, du kanske hittar något du vill köpa, vet du inte? Ja, absolut. Jag väljer att känna inspiration framför prestation. För det skulle man ju släppa, fick jag lära mig. Det var lektion 1A i den här konstskolan som jag fick julklapp av Steffo. Ja, vi väntar ivrigt på de där verken efter det här kluddet som i sig var snyggt också.